før jeg drar ut til Smørfjord og Sjøsamestun for å snekkere litt, så skal jeg ta en tur innom valglokalet her i Oddefjord på skolen som er nedlagt, og i gymsalen der, hvor man har gjort om til stemmelokalet i anledning Stortings- og sametingsvalget i år, og vi skal se litt hvordan stemningen er der inne. Som sagt, det er både kirkevalg og det er stortings- og sametingsvalg, og her sitter de, og noen er allerede ute og stemmer, men vi skal høre hva de har å si, disse som sitter og passer på at alt foregår riktig for seg. Hva kommer de på feltet da? Det är mycket folk ute och går här. Det kommer få med mellan jämn mellanrum, men det är 188 stämmer med att det är 188. Ja. Och du regnar med att det blir 100%. Vi hoppas det. Hoppas det. Vet du om någon har förhandsstämt? Ja, här är det någon som har förhandsstämt. Ja, men då har de måste dra till Laxen. De har, ja, eller de har stämt i en annan krets där de har varit som studenter. Ja. Mm. Ja. Och hur länge har det öppet nu till? Till klockan 18. Till klockan 18. Och då är det sista chansen att få si sin mening. Det är nog det, ja. Ja. För denna gång. För denna gång. Då måste man vänta 2 år till. Ja, för det kommer ju vara nästa. Nej, tack.